du som är vår skjutexpert idag? Det är jag som kommer hjälpa er att lära er skjuta. No, I told you, please give me it. No. This could have killed you, that could have killed you, and that could have killed you. Vi kommer köra med bil här sen, så att det kommer flyga tallrikar och sånt. Nu är det jag som pratar, ja. Och ingen annan. Jaha. Helvete, nu pissar jag här, nu får du fan stå kvar där. Fan, helvete. Jag tror att man väldigt enkelt kan liksom dela upp alla killars dagdrömmar i två kategorier. Och det ena är hjältedrömmarna och det andra är badboydrömmarna. Och det är väldigt pinsamt att erkänna, men jag lider nog mest av de här hjältedrömmarna. Och när jag började med det här projektet kände jag att jag behövde någon med mig. Någon typ av sidekick som kanske var av riktigt hjältematerial. Någon som var... som hade alla hjälteegenskaper, alltså som någon stark, handlingskraftig, orädd person. Och då och jag hittade jag till slut Janne. Jag måste snacka med dig. Jag hade... Hej, Armo. Hallå. Jag hade en helt sinnessjuk dröm i natt. Aha. Helt galen. Jag drömde att jag åkte omkring i den här parken. I den här, vad heter den, actionfilmen med Bruce Willis. Mm. Och han, svarta skådisen, vad heter han? Samuel Jackson. Ja, och jag var Bruce Willis. Jag åkte omkring och var Bruce Willis. Hang on. På en annan grej. Varför gör man alltid så här när man skjuter med pistolen? Så! Man har den snett. Så! Då kan man ju inte sikta. För siktet är ju så. Ja, just det. Jag pratade med en finsk polis i Finland. Han sa det att om du inte är vaksam och du skjuter väldigt slapphänt med armen och du skjuter med magnum, då kan faktiskt armen flyga åt helvete. Jag har hört om en kille i Finland som gjorde det. Han sköt så, rakt med en magnum. Han sköt bort hela axeln. Och så flög hela armen. Han var helt dum i huvudet, den kille. Jag tog med mig en brud hem igår. Hon bara, har du någon musik? Ja, självklart. Jag har ganska mycket. Lyssna på det här. Satte på porrfilmsmusik. Välkommen till denna underbara plats. Tack ska du ha. Nu ska du skjutas. Som en överraskning ska jag skjuta dig idag, Musse. Jaha. Det här är Glock. Pistoler i olika modeller. Som den här är en Glock 19, lite mindre för mindre händer. Sen har vi en Glock 17 som är lite större. Kommer vi att få lägga pistolen så och skjuta så? Det kommer vi nog inte göra överhuvudtaget. Det är svårt. Varför gör de det i filmen? Vet du? Därför att det ser jävligt tufft ut. Och sen så har vi filmvapen nummer 1. Glidsan. Smith & Wesson, modell 29, kaliber 44 Magnum. Den här smäller rätt mycket. Kalashnikov. Herregud. AK-47. Infanterivapen för allt och alla. Ja. En Uzi. Originalmodellen. Nu börjar vi snacka.
Jaha, ja. Nej, men det här var väl sista inspelningsdagen, var det inte det? Oj. Åh, förlåt. Lite av de vapen vi ska försöka hinna med att prova på. Det mest roliga blir ju att försöka träffa tavlorna. Det är väl steg nummer ett. Stå en bra skjutställning. Hitta balansen framåt. Lättböjda armbågar. Sikta på mitten av tavlan. Så krama på avtryckaren. Här händer ingenting. Nej, det är därför att du inte har gjort mantelrörelse. Nej, just det. Tänk på hur var du pekar vapnet. Oj, förlåt. Ta tag i manteln. Släpp. Jag fastnar med manteln där. Det var inte så bra kanske. Så, loss. Får vi ladda magasinet? Får in kulan? Ja, jag får ju fan ingen grepp på de här jävla kulorna. Åh, herregud. Så. Jävla kul. Framifrån, bakåt. Ja. Hur gick det när ni var sköt? Ja, Jarmo fick inte ens i kulorna. Nej, vad kul. Men då var det Musse som sköt. Ja, han gjorde allting. Han sköt med bazooka. Och... Sen fixade de dit en pansarvagn också. Jarmo då? Ja, han satt i bilen och lyssnade på finska hits. Så! Bra. Ta ju vapnet i höger hand. Ta magasinet i vänster hand. Stoppa in det i kolven. Bra, nu är vapnen laddade och klara. Få en bra skjutposition. Stå bra. Greppa bra. Och när ni känner er redo, varsågod eld! Du vet Musse, det finns en liten by i Finland som fick besök av en liten cirkus. Och så lät cirkusförståndaren djuren gå ner till floden. Och sen var de borta allihop. Gäddorna tog dem. Nej, du inte. Jo, nej. Zebrorna var helt borta. Gäddorna är enorma. De simmar långsamt. Och sen så attackerar de. Jättearga är de. Pirajor dras till kött och blod och de huggar efter allt som finns runt omkring dem. Och kan snabbt gädda i grava skador. Det bästa sättet att undvika en attack är att avleda deras uppmärksamhet. Men om du absolut måste simma i ett vattendrag där det finns pirajor, släng ner ett stycke kött en bit bort. Antagligen dras fiskarna dit och du kan snabbt simma förbi. Nära, han, Jim Wagner som vi ska träffa nu, den amerikanen, han kommer vara, det är en kille helt i din smak, det är jag helt säker på. Han har så hittat på sitt eget så här, liksom kampsportsystem kan man säga. Är det en kampsportskille? Ja, det är så där Musse, jag tycker så att det är fjantigt. Jag tror att du måste lära dig lite sånt. Sånt skit, du vet inte att jag gillar det Musse. Nej, han är skön. Men du, jag är inte mycket för sånt där med att hålla på och brottas och kasta en massa grepp och sånt. Nej, men det är inte något sånt. Det här är, alltså, den här killen är gammal polis och militär. Och nu åker han bara runt i världen och utbildar folk. Har han varit polis i USA? Ja. Har han mördat och sånt? Nej, det tror jag inte. Varför sa du inte det då med en gång, att han är polis? Jo, men det förändrar ju allting. Ja. Då är det ju en jävligt, ja, och han är plit och sådana saker. Han har lite påfjantar och springer runt i några jävla strumpbyxor. Hej Jim. Hey, how you doing? Fine. Good to see you again, how you doing? Fine too. This is Peter Falk. Hi Peter. Hey. Who's that? Hello. Hey, Jarmo. He's my director for Sweden. Hey, how you doing, Jim? Jarmo. Are you gonna show us some